Stärk ditt självförtroende. Hej kära lyssnare och hej Lina. Härligt att vi sitter här. Hej Erik, hej allihop även från mig. Jag är jätteglad. Innan vi börjar, ska vi presentera oss kort? Gärna. Jag heter Lina, jobbar på en språkskola i Stockholm och hjälper folk att lära sig svenska. Toppen. Jag heter Erik, kommer från Göteborg och älskar poddar, kaffe och bra samtal. Vi vill prata avslappnat här så att ni kan öva svenska. Precis. Idag talar vi om självtillit, alltså självförtroende. Ett viktigt ämne, tycker jag. Verkligen. Varför valde vi det här ämnet? Många lärande kämpar med osäkerhet. Nytt språk, nytt land, ny vardag. Sant. Och inte bara lärande. Varje människa tvivlar ibland. Vi vill visa att tvivel är normalt och hur man stärker självförtroendet. Kanske hjälper vår erfarenhet, lyssnarna. Just det. Och vi vill peppa er att ta små steg. Lina, när tänkte du senast på ditt självförtroende? Igår, ärligt talat. Jag skulle starta en ny kurs och var nervös. Intressant. För mig var det förra veckan före en presentation. Ser du, även vi tvivlar. Ja, och just därför pratar vi om det idag. Erik, kanske förklarar vi först vad självförtroende egentligen betyder. Bra idé. För mig är det att känna sig själv och acceptera sig. Jag håller med. Självförtroende är inte perfektion, utan vänlighet mot sig själv. Åh ja. Det ska vi utforska tillsammans idag. Och vi ger tips hur ni kan öva steg för steg. Men först Lina, hur känner du dig här i studion? Lite pirrig men också glad. Mikrofonerna är nya för mig. Förstår. Lamporna ger mig energi. Vi hoppas att den energin når lyssnarna. Absolut. Skriv gärna senare vad självförtroende betyder för just dig. Vi ser fram emot era tankar och historier. Okej. Låt oss gå djupare nu. Är du redo? Jajamän. Då börjar vi med ordets betydelse. Perfekt. Kära lyssnare, gör det bekvämt. Kanske hämtar ni te eller kaffe, som hos en vän. Precis, slappna av. Vårt samtal ska vara vänligt och lätt. Och förhoppningsvis hjälpsamt. Så, varför är självförtroende så viktigt idag, Lina? För att världen är högljudd. Sociala medier visar bara framgångar. Det ger press. Jag håller med. Många jämför sig hela tiden. Självförtroende hjälper dig att vara lugn och hitta din egen väg. Det skyddar mot för hård självkritik. Och det gör dig modig att testa nytt, till exempel ett främmande språk. Väldigt bra exempel. Tack. Jag ser varje dag hur studerande växer när deras mod växer. Då visar vi lyssnarna att vi också tar små steg. Gärna. Men först en fråga till dig, Erik. Kör på. Vad betyder självförtroende för dig personligen, i en mening? Det betyder att jag är en god vän till mig själv. Fint sagt. Tack. Nu kör vi på riktigt. Ha papper och penna redo om ni vill anteckna. Eller skriv i mobilen, som ni vill. Okej, vi börjar med vår första punkt. Förstå självförtroende. Toppen. Låt oss börja. Först en liten definition, väldigt enkel. Ja. Självförtroende är att tycka om sig själv trots fel. Fel är normala. Ingen är perfekt, inte ens språklärare. Ha, sant. Även jag glömmer ibland ett ord. Det lugnar säkert många lyssnare nu. Hoppas det. Ni får göra fel och ändå vara stolta. Just den tanken är grunden till självförtroende. Vi ger senare konkreta tips. Nu räcker det att förstå grunden. Lina, jag tror det är en bra stund för en liten mental paus. Andas in djupt en gång.
En formande osäkerhet. Välkommen till vår andra del. Nu handlar det om personliga berättelser. Precis. Jag berättar ett minne som hjälpte mig mycket. Jag är nyfiken. När utspelar sig historien? Jag var 16 och hade ett sommarjobb i en liten bokhandel. Låter mysigt, men som tonåring är man ofta osäker. Verkligen. Då kände jag mig osynlig och mycket blyg. Vad var din uppgift i butiken? Jag sorterade böcker, stod i kassan och hjälpte kunder med frågor. Och var låg problemet? Jag var rädd att göra fel, särskilt inför äldre kunder. Förstår. Äldre kunder kan ibland verka stränga. En dag kom en dam, kanske 70 år, in i butiken. Okej, jag ser scenen framför mig. Hon sökte en viss diktsamling. Jag hittade den inte genast. Och din osäkerhet växte? Ja, mina händer skakade lite. Jag kände heta kinder. Vad gjorde kunden? Istället för att klaga låg hon tålmodigt. Det är fint. Efter några minuter fann jag boken i fel hylla. Lättnad? Helt klart. Jag räckte henne boken och bad många gånger om ursäkt. Och sedan? Hon såg mig vänligt i ögonen och sa en mening jag aldrig glömmer. Vilken? Hon sa, mitt barn, perfektion är tråkigt. Snedsteg skapar historier. Wow, det är starkt. Jag blev överraskad. Hon lade till, du var hjälpsam och ärlig. Det räknas. Hur kände du dig? Plötsligt varm och lätt. Det var som om någon tände ett ljus. Ett kort ögonblick med stor effekt. Ja. Jag förstod att osäkerhet är normal och att mänsklighet är värdefull. Ändrade du ditt beteende efteråt? Sakta. Jag började tala direkt med kunder även om hjärtat slog hårt. Respekt. Små steg. Stor effekt. Precis. I slutet av sommaren kunde jag till och med ge boktips. Utan rädsla. Med lite rädsla, men med mod. Det är skillnaden. Jag tycker din berättelse är mycket inspirerande. Tack. Kanske känner några lyssnare igen sig. Säkert. Många hade liknande jobb som tonåringar. Jag hoppas de ser ett vänligt ord kan ändra liv. Absolut. Låt oss kort tala om lärdomen. Gärna. För det första, osäkerhet är en signal, inte ett stopp. För det andra, äldre personer eller mentorer kan vara värdefulla speglar. För det tredje, perfektion behövs inte för att vara hjälpsam. Fjärde punkten. Mod växer när man agerar trots rädsla. Precis. Den kunden var som en coach för mig. Träffade du henne igen senare? Nej, bara den gången. Men hennes ord följer mig än idag. De följer nu även våra lyssnare. Hoppas det. Kanske skriver någon som upplevt liknande. Det vore fint. Berättelser förenar. Erik, hade du också ett sånt nyckelögonblick? Ja, men jag berättar om det i ett senare kapitel. Ser fram emot det. Jag med. För stunden gäller, osäkerhet kan vara en lärare. Och vänlighet kan öppna dörrar. Det vill jag understryka. Erik, jag lärde då att inte gömma mina fel. Ett mycket viktigt steg. Ja, om jag idag glömmer ett ord i klassen säger jag bara, vänta, jag kollar. Så är du äkta. Eleverna ser att även lärare lär. Precis. Det minskar pressen hos dem och hos mig. Fint. Jag tycker din bokhandelshistoria visar det perfekt. Tack. Det var litet då, men ändrade mitt tänk stort. Kanske hör våra lyssnare detta och tänker, det kan jag också. Det vore underbart. Vill du lägga till något? Bara en sak. Se vilka som uppmuntrar er. Sådana personer är guld värda. Det håller jag helt med om. Bra. Då avslutar vi min berättelse för nu. Perfekt. I nästa kapitel talar vi om hur man kan se osäkerhet på nytt sätt. Jag ser fram emot det. Jag också. Stanna kvar, kära lyssnare. Strax tillbaka.
Se skuggor på nytt sätt. Välkomna tillbaka, kära vänner. Nu ser vi osäkerhet ur en ny vinkel. Ja, Erik. Jag jämför ofta osäkerhet med små skuggor som går bredvid oss. Fin bild. Skuggor är inte onda. De visar bara att ljus finns. Precis. När vi byter ljus flyttar sig skuggorna, men de stannar i bilden. Förr ville jag bara skära bort mina skuggor. Det fungerade aldrig. Jag också. Men sedan märkte jag att skuggor visar vad jag kan växa. Kan du ge ett exempel? Självklart. Jag var länge rädd för att tala högt. Skuggan sade, träna din röst. Och övade du? Ja. Jag läste en sida högt varje morgon, först tyst, sedan modigare. Toppen. Blev skuggan mindre? Inte borta, men mindre. Nu påminner den mig bara att träna vidare. Jag gillar tanken att osäkerhet kan vara en tränare, inte en fiende. Våra lyssnare kan kanske ta över detta synsätt. Låt oss göra en liten övning. Tänk på en aktuell osäkerhet. Föreställ er den som en skugga. Hur ser den ut? Stor, liten, färglös? Fråga nu. Vad vill denna skugga visa mig? Vilken färdighet saknas? Precis. Istället för att slåss kan ni observera och lära. Min skugga var ofta min rädsla för främmande språk. Ironiskt, eller hur? Mycket ironiskt eftersom du idag gör podd för studerande. I skolan tänkte jag då att varje fel var pinsamt. Och nu, Nu ser jag fel som färg i en tavla. Utan fel vore den grå. det är en fin bild, Erik. Tack. Förändringen började när jag var utbyteselev i Spanien. Jag var tvungen att prata, hur fel det än blev. Det låter stressigt och lärorikt på samma gång. Ja. På dag 3 skrattade alla när jag sa polo istället för pollo. Jag skrattade med. Skuggan krympte direkt. Skratt hjälper verkligen, eller hur? Verkligen. När vi skrattar har rädslan mindre makt. Det måste våra lyssnare testa. Att skratta åt små fel avväpnar osäkerheten. Skriv gärna ert roligaste inlärningsfel till oss. Vi läser gärna. Bra idé. Då blir skuggan en seriefigur, inte ett monster. Sammanfattning. För det första är osäkerhet en skugga, inte fienden. För det andra, titta på skuggan och fråga vad den vill visa. För det tredje, handla i små steg. Då krymper skuggan. För det fjärde, le eller skratta när något blir fel. För det femte, dela dina historier. Gemenskap ger mod. Erik, jag märker hur lätt jag talar om osäkerhet nu. Ja, själva samtalet gör skuggorna mjukare. Våra lyssnare kan kanske prata med vänner om sina skuggor. Eller med lärare, mentorer, vem de än litar på. Precis. Viktigt är att inte stå ensam i mörkret. Jag skulle säga att vi har belyst skuggkonceptet bra. Ja. Ska vi gå vidare till nästa kapitel? Strax, låt oss ge lyssnarna en miniläxa först. Bra idé. Vad föreslår du? Skriv ikväll 3 rader. Min skugga heter Den visar mig. Imorgon gör jag. Enkelt och effektivt. Ni behöver inte visa det för någon om ni inte vill. Men om ni vill dela blir vi så glada. Erik, det var ett fint kapitel tycker jag. Tycker jag med. Skuggorna har nu namn och form. Perfekt. Då avslutar vi denna del. Stanna kvar. I nästa avsnitt kommer praktiska steg för att bygga självförtroende. Jag ser fram emot tipsen. Vi hörs snart, kära vänner. Strax tillbaka. Jag höll på att glömma. Observera idag medvetet när en skugga dyker upp
Skriv ned tid och situation. Då ser ni mönster. Precis. Mönster hjälper att planera nästa steg. Jag gör det fortfarande, särskilt före stora projekt. Och ger det dig klarhet? Ja, jag ser att rädslan oftare är starkare på morgonen, så jag planerar pauser. Spännande. Sådana detaljer gör skillnad. Kanske upptäcker våra lyssnare liknande tider eller platser där skuggorna blir högre. Då kan ni tända ljus medvetet, till exempel lyssna på musik eller gå en kort promenad. Så nu har vi verkligen material nog för idag. Absolut. Till nästa kapitel. Vi hörs snart. Praktiska steg. Nu blir det konkret, kära vänner. Vi delar 5 steg som stärker självförtroendet. Ja, dessa idéer är enkla och kräver inga stora resurser. Steg 1. Lämna din komfortzon en kort stund varje dag. Det låter stort men är litet. Till exempel hälsa grannen först. Eller be högt om ett glas vatten på kaféet, även om du är blyg. Precis. Jag säger till mina elever, säg varje dag en mening till en främling. Många skrattar. Men det fungerar. Efter en vecka känns det normalt. Jag minns mitt första försök. Jag stod vid busshållplatsen. Vad sa du? Bara, fin dag idag eller? Mannen log, det var allt. Men effekten var enorm, eller? Ja. Hjärtat slog snabbt, men jag var stolt. Steg 2. Var uppmärksam på din hållning. Föreställ dig en tråd som drar huvudet uppåt, skuldror bak, bröstet öppet. Så signalerar du styrka, inuti och utanpå. Vi kan öva snabbt. Kära lyssnare, sträck på er nu. Känner ni den lilla energikicken? Jag gör det. Jag också. Hållning påverkar tänkandet, det visar forskning. Steg 3. Förbered dig väl. Många tror att självtillit är en känsla. Förberedelse är dock en stark grund. Tänk på en presentation. Ju bättre du övar, desto lugnare blir du. Jag skriver viktiga punkter på kort. Sedan talar jag högt framför spegeln. Jag använder mobilen. Jag spelar in mig själv och lyssnar. Först låter den egna rösten konstig, men det går över. Steg 4. Gör månatliga miniutmaningar. Varje månad ett litet äventyr. Gå på bio själv, testa en ny hobby eller guida i stan. Jag vandrade ensam förra månaden. Först ovant, sedan befriande. Jag ledde ett teamprojekt på jobbet. Jag tvivlade, men det gick bra. Planering hjälper. Sätt ett datum och belöna er efteråt, kanske med kaka. Jätteviktigt, för belöning fäster framgången i hjärnan. Steg 5. Tämj den inre kritikern. Kritikern säger, du klarar det aldrig. Vi svarar, jag försöker ändå. Jag använder metoden stopp och byt. Jag stoppar den negativa meningen direkt. Sedan byter du till en realistisk mening, eller hur? Ja. Istället för jag kommer att skämma ut mig säger jag kan lära mig och bli bättre. För nybörjare på svenskkursen gäller det samma. Skriv gärna 2 meningar på papper. Vänster kritikern, höger ny version. Häng lappen på kylskåpet, då ser ni den varje dag. Lina, ska vi spela ett kort exempel? Gärna. Jag är kritikern. Din accent är pinsam. Min nya version. Min accent visar att jag lär mig modigt. Bravo! Känns genast bättre. Kära lyssnare, gör den här övningen i huvudet nu. Ett tips till. Använd vänner som positiva speglar. Fråga dem. Vad uppskattar du hos mig? Svaret överraskar ofta.
Jag fick en gång höra att mitt lugn ger andra trygghet. Det har du verkligen. Det märks även här i studion. Tack Erik, det lyfter mig. Ser du redan en liten förstärkning? Jag vill ge ännu en mini-idé för ett framgångsjournal. Skriv varje kväll ned 3 saker som gick bra. Så ser hjärnan framsteg istället för bara fel. Jag skriver till och med små saker, som gått upp i tid. Just det gör det lätt. Låt oss repetera de 5 stegen snabbt. Första, lämna komfortzonen dagligen. Andra, forma hållningen medvetet. Tredje, god förberedelse. Fjärde, planera månatliga utmaningar. Femte, omformulera den inre kritiken. Extra, fråga vänner och för journal över framgångar. Precis. Erik, vilken övning testar du i veckan? Jag ska stå rakt varje morgon och säga högt, god morgon. Fint. Jag planerar en ny utmaning. Fråga en främling om vägen fast jag kan staden. Modigt och effektivt. Kära lyssnare, välj nu ert första steg. Skriv ned det och dela om ni vill. Vi ser fram emot era idéer och erfarenheter. Lina, jag tycker att dessa steg ger klar riktning. Ja, de är små nog för att ingen ska bli stressad. Och stora nog för att ge effekt. Precis. Kanske hör vi snart modiga buss- eller kaféberättelser. Det vore underbart. Varje berättelse inspirerar nästa person. Föreställ er en kedja av mod som växer. Fin bild. Därmed avslutar vi de praktiska tipsen. I nästa kapitel talar vi om hur självförtroende växer som en muskel. Stanna alltså kvar! Hämta gärna vatten! Sträck på er! Vi är strax tillbaka! Strax tillbaka! Tillväxt som en muskel. Välkommen tillbaka, kära vänner. Nu handlar det om långsam, stadig tillväxt. Ja, vi säger ofta självförtroende är som en muskel. Man tränar det regelbundet. Gör man armhävningar en gång får man inga starka armar. Rätt. Lika lite får man starkt självförtroende efter ett enda modigt ögonblick. Vi behöver alltså upprepning, pauser och tålamod. Precis. Många ger upp eftersom de väntar det stora hoppet. Istället borde de fira den lilla framgången. Jag berättar kort om min röstövning. Jag läste högt 5 minuter varje dag. 5 minuter låter lite, men på en månad blir det över 2 timmar. Exakt. Det samlas. Efter 3 månader kände jag mer styrka i rösten. Mitt exempel är joggning. Jag började springa 1 minut, gå 1 minut. Det kallas intervall. Hur länge tog det att springa 10 minuter i sträck? Cirka 6 veckor. Varje vecka ökade jag 1 minut löpning. Perfekt. Så jobbar man också med den inre modmuskeln. Vila är också viktig. En muskel växer under pausen. Det gäller även självförtroendet. Efter en stor presentation behöver man vila. Man kan ta en promenad, bada eller bara sova. Många glömmer pausen och undrar varför de plötsligt är slutkörda. Jag hade det efter 3 intensiva kursdagar. Jag var tom. Vad gjorde du då? Jag tog en hel söndag utan planer. Efteråt kände jag mig säkrare igen. Bra poäng. Alltså, träning plus vila ger tillväxt. Låt oss säga det som en formel. Modhandling plus vila, konkon, starkare självförtroende. Gillar jag. Vi kan också prata om progression. Progression betyder att höja insatsen lite när det känns lättare. Till exempel, när en hälsning i kaféet känns lätt, frågar du kanske om favoritkakan. Just det. Ett steg till.
som när man ökar vikten lite på gymmet. Jag säger till mina kursdeltagare, ring först på svenska, prata sedan småprat i hallen. Fin bild. Många skrattar, men det funkar. Erik, när använder du senast progression medvetet? Förra månaden i ett webbinarium. Först hälsade jag bara. Nästa gång tog jag frågestunden också. Toppen. Och hur kändes det? Först nervöst, sedan nöjt. Nu planerar jag att hålla hela webbinariet själv. Det är en tydlig ökning. Kära lyssnare, tänk er en enkel trappa. Varje steg är en liten ny utmaning. Stanna på steget tills det känns bekvämt, gå sedan vidare. Och halkar ni? Ingen panik, kliv bara upp igen. Rätt. En muskel tappar kraft om man vilar länge, men den minns. Det kallas muskelminne. För självförtroende finns ett modminne. Fint ord. Modminnet sparar gamla framgångar. Därför är framgångsjournalen så viktig. Den matar modminnet. Jag läser ibland mina gamla anteckningar när jag tvivlar. Och hjälper det? Mycket. Jag tänker, det klarade jag. Alltså klarar jag också detta. Precis den effekten. Vår hjärna älskar bevis. Ska vi göra en snabb övning för lyssnarna? Gärna. Blunda kort om ni kan. Tänk på en liten framgång från förra veckan. Känn känslan i kroppen. Kanske värme i bröstet eller ett leende. Öppna ögonen. Den känslan är ert inre träningsvikt. Lyft den dagligen när tvivel kommer. En mycket enkel men stark teknik. Erik, ska vi också tala om realistiska mål? Absolut. Ett för stort mål kan slita muskeln. Till exempel, imorgon talar jag en timme fritt inför 100 personer är för stort. Bättre. Imorgon säger jag 10 meningar inför 5 vänner. Exakt. Smart mål hjälper. Specifikt, mätbart, attraktivt, realistiskt, tidsatt. Vi översätter till A2. Klart, räknat, roligt, möjligt, med datum. Perfekt. Då blir målet greppbart. Jag har nu målet att lära ett nytt namn i huset varje vecka. Bra idé. Det stärker språk och gemenskap. Lina, har du ett aktuellt muskelmål? Ja. Om 3 veckor vill jag tala 10 minuter om böcker utan anteckningar. Det är möjligt och klart. Jag övar 2 minuter per dag och ökar sakta. Jag är säker på att du fixar det. Tack. Beröm är förresten också en träningsbooster. Ja. När någon säger bra jobbat känner man sig starkare. Därför hitta träningspartner. Att växa tillsammans är roligt och håller en kvar. Erik, jag tycker vi har förklarat muskelidén bra. Tycker jag också. Vi har behandlat träning, vila, progression, mål och partner. Då går vi sakta mot slutet av kapitlet. Gärna. Kära lyssnare, skriv idag ett litet muskelmål. Och skriv också in en fast vilotid. Glöm inte att fira er framgång, hur liten den än är. Vi tror på att ni blir starkare, steg för steg. I nästa kapitel sammanfattar vi viktiga punkter och söker gemensamma insikter. Stanna kvar, ta en klunk vatten eller sträck på armarna. Vi hörs snart, kära vänner. Strax tillbaka. Gemensamma insikter. Välkommen tillbaka, kära lyssnare. Vi har nu pratat mycket om träning och tillväxt. Nu undrar vi, vad binder ihop alla våra punkter? Ja, Erik, jag ser en röd tråd. Självförtroende föds av små medvetna val som vi gör varje dag. Precis. Varje val är som en tegelsten. Många tegelstenar bygger ett stabilt hus. Jag gillar bilden.
Ett hus med fönster för ljus, alltså öppenhet, och dörrar för nya chanser. Väldigt poetiskt. Jag märker att vi gång på gång talat om mod, vänlighet. Stämmer. Mod utan vänlighet kan kännas hårt. Vänlighet utan mod blir ibland tyst. Blandningen gör oss starka och trevliga. Det är lika viktigt för språk som för andra delar av livet. Erik, låt oss samla 3 gemensamma kärnidéer som har övertygat oss båda. Gärna. Första idé. Acceptera fel. För de är lärare. Andra idé, små regelbundna steg ger mer än stora, sällsynta. Och tredje idé. Sök stöd. Från människor eller verktyg. Jag märker hur lugnande det är att säga punkterna högt. Jag med. Det känns som en inre checklista som man alltid bär med sig. Kanske gör lyssnarna en riktig lista och sätter den vid skrivbordet. Toppen förslag. Då ser man den när man pluggar eller jobbar. Erik, vi har båda haft framgångar och bakslag. Vad hjälpte dig att gå vidare efter ett bakslag? Helt ärligt. Humor. När jag kan skratta åt mig själv försvinner rädslan. Jag också. Och musik. En låt kan ändra mitt humör helt. Bra tillägg. Kanske gör alla en modspellista. Ja. 3 låtar som ger energi direkt. Kära lyssnare, skriv ner era låtar direkt efter avsnittet. Och spela dem högt när tvivel knackar. Lina, ser du ännu en punkt som vi är överens om? Ja. Att pauser inte är ett svaghetstecken utan en del av planen. Precis. Pauser laddar batteriet och skyddar mot uppgivenhet. Jag tror många känner igen sig här. Alla känner till trötthet. Just det. Gemenskap skapar kontakt och därmed nytt självförtroende. Erik, vi kan samla våra idéer i en kort mening. Vad sägs om små modiga steg, mycket vänlighet, bra pauser? Perfekt! Det får plats på en klisterlapp. Kanske trycker vi den en dag. Haha! Vem vet? Då sätter svensklärande den på sina häften. Det vore cool. Men skämt åsido, det är verkligen essensen. Jag känner hur samtalet blir runt. Vi närmar oss en gemensam grund. Ja, en grund där alla kan stå, oavsett språknivå. Det gillar jag. En fast grund ger stöd för att hoppa högre. Väl sagt. Kära lyssnare, ni har nu verktyg för att förbereda ert hopp. Och vi står här, applåderar och hejar på er. Precis. Er resa är unik, men inte ensam. Erik, har du en sista fråga till mig innan vi går mot avslut? Ja. Vilket ministeg tar du idag? Jag ska fråga kassörskan i mataffären om hennes favoritrecept. Modigt och vänligt på samma gång. Jag ska ikväll ge min granne en komplimang för att han alltid vattnar blommorna. Låter underbart. Kanske inspirerar det våra lyssnare att direkt välja en idé. Skriv ner det genast. Mitt steg idag. Och sätt igång. Och om ni vill, dela det med oss. Vi läser gärna allt. Lina, jag tycker detta är ett bra läge att gå över till sammanfattningen. Tycker jag med. Våra 3 kärnidéer och våra dagens steg blir ett bra slut på kapitlet. Kort sammanfattning. Lina, vårt samtal idag var verkligen heltäckande och fullt av bra energi. Tycker jag också, Erik. Stämningen var öppen och ärlig. Jag tror att din mening om små steg och vänlighet är en fin slutpunkt. Sant. Ska jag kort sammanfatta allt vi pratade om? Gärna. Då får våra lyssnare en tydlig överblick. Så, här kommer den korta sammanfattningen. Först sa vi att självförtroende inte betyder noll tvivel, utan att acceptera fel och gå vidare.
Sedan berättade jag min bokhandelshistoria som visade hur ett vänligt ord kan förändra osäkerhet. Vi såg osäkerhet som skuggor som ger ledtrådar. Efter det kom 5 praktiska steg. Lämna komfortzonen, räta hållningen, förbered dig, månatliga miniutmaningar, omformulera kritikern. Vi nämnde också extra idéer som framgångsjournal, modspellista och stöd från vänner. Därefter liknade vi självförtroende vid en muskel som växer av små övningar och pauser. Sedan drog vi 3 kärnidéer. Fel lär, små steg ger kraft, hjälp är klokt. Alla kan redan idag ta ett ministeg, som att starta samtal eller ge komplimang. Där slutar sammanfattningen. Perfekt sammanfattat, tack. Nu har lyssnarna en tydlig väg. Gärna Erik, jag hoppas översikten peppar alla att agera. Varmt farväl. Så, kära vänner, nu är vi framme vid slutet av dagens avsnitt. Ja, det var verkligen härligt Erik. Jag känner mig lätt och inspirerad. Jag känner samma sak. Din bokhandelshistoria berörde och motiverade mig. Tack. Dina exempel med muskeln och de små stegen var också väldigt tydliga. Jag tycker vi kompletterade varandra bra. Samtalet var som träning i vänlighet och mod för mig. Jag gillade särskilt att vi pratade om humor och pauser. Det glömmer man ofta. Absolut. Och jag hoppas våra lyssnare tar just det med sig. Skratt, pauser, små steg. Tack för att ni var med oss idag, kära lyssnare. Er feedback betyder mycket för oss. Skriv gärna vilket ministeg du tar idag. Eller dela era modlåtar. Kanske hittar vi ny musik. Vi läser varje meddelande och gläds åt varje berättelse. Jag vill också tacka dig, Erik. Samtalet gav mig mod. Tack detsamma, Lina. Det är alltid ett nöje att prata med dig. Jag ser redan fram emot vårt nästa möte. Jag också. Men för idag säger vi hej då och önskar er en modig dag. Ta hand om er, ge er själva pauser och var vänliga mot er själva. Tack för att ni har lyssnat. Vi är glada att ni är del av vår poddfamilj. Vi blir glada om ni lyssnar nästa gång också. Vi hörs snart. Ha det gott! På återhörande och lycka till med ert nästa lilla steg. Liten bonus. Och Lina, den röda lampan blinkar fortfarande. Micken är på. Verkligen! Då spelar vi in en liten bonus till våra lyssnare. Bra idé. Kanske en miniövning för de nästa 60 sekunderna. Ja. Kära lyssnare, titta snabbt omkring er. Välj ett föremål ni gillar. En penna, en mugg, ett foto, vad som helst. Säg högt 3 saker varför ni gillar föremålet. Enkelt, ärligt, högt. Till exempel, jag gillar den här muggen för att den är blå, håller värmen och påminner om semester. Precis. Övningen stärker positivt tänkande och klar röst. Och den tar mindre än 1 minut. Genast genomförbar. När ni är klara, känn om ni känner er lite fräschare. Jag gör det nu med min kulspetspenna. Redo? Kör! Jag gillar den här pennan för att den glider lätt, ligger skönt i handen och skriver blått. Jättebra. Din röst lät genast starkare. Tack. Vad väljer du? Min lilla timglas. Jag gillar den för att den lugnar, glittrar fint och rinner exakt 1 minut. Härligt. Jag känner direkt en vänlig stämning. Våra lyssnare kan göra övningen var som helst. På jobbet, i köket, i parken. Och de tränar språk, hållning och tacksamhet samtidigt. Kanske blir det en ritual före viktiga samtal. Eller före svenska läsning. Säg 3 meningar högt, sedan plugga glosor.
Jag testar det i min kurs imorgon. Berätta sedan hur det gick. Det gör jag. Erik, har vi ett snabbt tips till? Ja. Le, även om ingen ser. Det skickar positiva signaler till hjärnan. Sant. Ett litet leende slappnar av muskler i ansikte och huvud. Prova nu, kära lyssnare. Lyft mungiporna och håll. 3, 2, 1. Klart. Hur känns det? Jag känner mig genast varmare. Jag med. Så enkelt kan självförtroende börja. Okej, det var vår bonus. Nu stänger vi verkligen av micken. Tack för att ni stannade kvar. Ni är bäst. Vi hörs snart. Hej då och fortsätt vara modiga. Feedbackrunda. Hej igen, kära lyssnare. Vi vill be er om en sak. Precis. Vi samlar frågor och idéer för kommande samtal. Om ni under avsnittet hade en fråga, skriv gärna till oss. Till exempel, var hittar ni mod? Vilka små steg fungerar bäst? Eller berätta om ett tillfälle när ni hoppade över er skugga. Era erfarenheter kan ge andra mod. Vi kanske läser upp några frågor i ett senare avsnitt. Det motiverar alla att fortsätta lära och hålla i. Ni kan också säga vilken övning från avsnittet ni redan testat. Kanske också vilken låt som toppar er modspellista. Jag älskar nya musiktips. Det ger frisk energi. Så vi ser verkligen fram emot era meddelanden. Tack för att ni är del av vår lilla community. Nu säger vi verkligen hej då. Ta hand om er. Fortsätt vara nyfikna, vänliga och modiga. Hej då allihop! På återhörande!